molds to your body. Snacka politik med mig. Ganska viktigt, det är inte någon liten grej. Så ta dig tid min vän. Se hur folket har röstat och gjort mig besviken igen. För det som firar valet seger säger satans negrar och talar shit om lata grekar. Har också galna seder och talar om flykt som att folk frivilligt har valt på vägen. Där har du tidens anda. Man ska tänka på sig själv och inte bry sig om någon annan. Men jag bryr mig om så många. Därför rinner det tårar, därför brinner en låga. Och därför skriver jag nu rim som kan vårda. Det är ett försök till att lindra en plåga. Det debatteras med riktiga dårar. Det är idélöst att delta, men jag vill ändå fråga. Vad händer med allas lika värde? Vem får vara med i den fria sfären? Hur når man fred med att slipa svärden och bygga mur runt den rika världen? Inget ändras med att vända på slantar. Gör vad man måste och se var man hamnar. Alla gör anspråk att följa det sanna. Är vi för snabba att döma varandra? Ett fartyg söker trygg hamn, ett barn söker en trygg famn. Familjen offrar allt, vi kommer tryggt fram till ett tryggt land. Ett fritt land som villar borde skänka sitt stöd. Det enda rätta är att hjälpa människor i nöd. Dela sitt bröd för att se hur det räcker till fler. Annars kan man aldrig tvätta sig ren. Jag försöker att tända min förhoppning på nytt. För vi har 10 gånger Finlands befolkning på flykt. Det är runt 60 miljoner perspektiv. För bakom varje siffra finns ett verkligt liv. Se, hälften är barn och det blir bara fler. Så jag gör vad jag kan som att skriva till er. Jag skriver för att någon ska vilja tänka om. Samtidigt som ett fartyg tvingas vända om. Fan, inget brist i något gränsbevakningssystem. Flyktingkrisen är ett rent moraliskt problem. Vad händer med allas lika värde? Vem får vara med i den fria sfären? Hur når man fred med att slipa svärden och bygga mur runt den rika världen? Inget ändras med att vända på slantar. Gör vad man måste och se var man hamnar. Alla gör anspråk att följa det sanna. Är vi för snabba att döma varandra? قول يا الله احمد يا الله اليوم توكل على الله هذا اللي جات ما تريني اليوميه ان شاء الله بخير ادعوا لنا ان شاء الله ربنا يرحم طول البحر والبلد يصلح للجميع الكره كامل سواريا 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 في افسنا بتم ورندرا Behövs förändring. Vi ser höger regeringen och välfärdsdemonteringen. Det fattiga tar smällen, vi ser hela förnedringen. Politikerna blundar och låtsas att det regnar. Vapen skramlar högre för till detta finns det pengar. Istället går man ut med att mycket vill ha mer. Jag tycker det är fel och vägrar stå tyst på scen. Vi vet vilka ord som det vill stryka ut. Och alltså orden vi ska skrika ut. Skrik solidaritet. Solidaritet. Medmänsklighet. Medmänsklighet. Generositet. Generositet. Mänsklig empati. Mänsklig empati. Solidaritet. Solidaritet. Medmänsklighet. Medmänsklighet. Generositet. Generositet. Mänsklig empati. Mänsklig empati. Vi är alla helt lika värda, fast vi lever i skilda världar. Jag tror att pennan kan vinna svärdet, bygga broar och gynna färden. Allt kan ändras med hjälp och stöd. Allt är bättre än krig och nöd. Hjälp är föga att döma varandra. Vi kan lyssna och drömma tillsammans.